Ja, men här är en person som har sett att jag har rekommenderat det här och jag brukar lyssna på dig här på Nyhetsmorgon, så vilken länk ska jag gå in på? Här är en annan person som har varit gäst här i Nyhetsmorgon en gång som har satsat pengar och nu börjar hon förstå att det här kanske var bluff och blir kontraktad av aggressiva försäljare. Vad tänker du om att det uppenbarligen är så många människor som blir lurade? Många kanske har en utsatt situation, det är ett dystert läge i ekonomin just nu. Och varför skulle man då inte satsa 2 500 kronor som ju ingångssumman i det här fallet på att kanske tjäna lite mer pengar? Och jag förstår att man gör det, men jag blir djupt upprörd över att de här annonserna bara ligger kvar och ligger kvar, men ingenting händer.